här skolgården. Och det upptäckte då. Vi hade glömt bort den scenen. Maybe if they rule.
Jag måste gå igenom det, liksom, veta vad jag har fel, fråga om fel.
Vilken bra sätt att starta dagen. Ja, vad är det då?
the Thank you.
Ja, men så går man. Han har ju satt in sån där. Och finns karaoke den här och finns det
sen alır ki para mı? Hello,